Ja, jag var ju kär i... Det var två somrar sedan. Med en tjej på en festival. Det var väldigt trevligt. Nej, det var ju bara tillfälligt under festivalen. Tyvärr. Ja, det är svartsjuk typ. Det kan vara vad som helst. Det kan vara någon hund liksom. Som tar all uppmärksamhet. Jag är ju verkligen sån här... Vill vara i fokus. Nej, inte arg. Jag blir mest butter och sur och grinig. Ja, det är väl inte så jättepopulärt hela tiden. Men